Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Roger Johansson, Thomas Fröberg, Glimt TV:s hockeyexperter, och vi börjar med Roger här. Vad säger du om starten på säsongen? Ja, allt annat än bra måste vi vara erkänna, va? Det började ju bra första premiärmatchen, men sen gick det troll i det, och nu lyckas man vinna i lördags, som var otroligt viktig för hela klubben, för tränarna, för spelarna, att få tillbaka lite tro på sig själva. Och man gör en riktigt bra match mot, för dagen, ett lite blekt Linköping, men det satt nog väldigt skönt inne. Vad vill du säga om starten, Thomas? Ja, en riktigt bra hemmamatch första, tycker jag. Sen gick det ju troll lite, och då är det jobbigt att hitta ur den där, och nu sist tycker jag riktigt att hitta tillbaka. Det är fortfarande ett sökande vilka som ska spela med vilka, och så där känns det som. Så är det alltid när man förlorar, då söker man alltid något bättre där, och man får ingen riktig trygghet dit. Och så är det nog för alla hockeytränare, tror jag, att vi försöker att hitta den där rätta där och få hitta någon kemi. Så det är nog ganska vanligt. Målskyttet har ju också klickat lite grann, och det är väl kanske det att det ena gör det andra här. Ja, men så är det ju, och jag menar, så måste vi erkänna också att vissa matcher så har man inte skapat tillräckligt mycket målchanser för att vinna, va? Och sen har ju Micke Lindqvist försvunnit, och den som skulle axla honom kanske inte har klivit fram ordentligt än så länge, va? Men det är ju samma där, lyckas någon av killarna göra ett mål, då får man självförtroende och så lyfter man, och då kan det lyfta hela gruppen, va? Så att det är likadant där, man söker efter något. Om man tittar på andra lagarna i ligan, en del trodde man ju högre upp, till exempel Rögle för att ta ett exempel, kanske Malmö längre ner, och men när vi börjar närma oss kanske jul, då kanske mer börjar se ut som man har förväntat sig, men det är ändå en resa här, och en del hittar inte rätt på den här resan. Nej, den är otroligt tuff. Rögle, men har ju svårt att se att det ska hända någonting på ledarsidan, men hade de riktigt så bra lag från början egentligen som de trodde själva. Så där, de ligger ju där de som många trodde att de skulle vara. Men tittar den här, så har vi ju inte hittat målskytten, tycker jag, som Lindqvist var. Vi hade faktiskt riktigt bra hockeylag förra året. De här tre som försvann, med Asplund, Dick och sen med Linkan. Så det är svårt att axla den rollen givetvis här. Så det, nej, några måste upp. Kändes, du har ju tränat Viksten här till exempel, och han ska ju egentligen ersätta Lindqvist rätt, och känns det som, för att det är dåligt med högerskyttar. Ja, men så är det ju. Det var nog tänkt att Daniel skulle göra de där målen, och när de väl kommer så kommer han att göra fler, va? Och det är ju samma sak där. En målgörare måste få göra första målet, få självförtroende och lyfta på det sättet. Och så länge du inte gör det där målet, va, då funderar du och provar massa olika saker, och men det är bara att fortsätta att gnugga, till slut så vänder det. Och sen när jag tittar på laget, så känns det väl, det får svart riktigt bra, och det kanske får svart riktigt dåliga också, utan det har varit lite grått de första 6-7 omgångarna. Ja, men jag håller med dig. Jag skulle nog bara säga att det är en som har varit bra, och han har varit fantastiskt bra, i Marcus Svensson. Och det sa vi också i programmet vi gjorde inför, att han är otroligt viktig, och kan han spela på den höga nivån så behöver man inte vara så jätteorolig, utan då kommer seglarna. Men man måste jobba lite hårdare än vad man kanske gjorde efter premiärmatchen fram till Linköpingsmatchen, och kanske jobba lite hårdare på träningarna, vara lite tuffare och elakare mot varandra för att hitta vägar för framgång. Thomas? Ja, det är viktigt att Svensson är bra givetvis. Men jag tycker det är, när de ligger där de gör, så känner de nästan ett tvång och ställer Svensson varenda match. Även nu när de har torskat, så det är en tuff sits att stå varenda match. Werner bör in och stå någon match för att få lite matchvana. För händer någonting med Svensson, så då blir det panik. Det har varit ganska tufft för Svensson också. Det har nästan som varit räls in i Färjestads målgård där. Han har fått mycket stryk. Ja, det har han, men och det är ju som jag säger, någonstans om han skulle få en skada, så då är vi tillbaka på ruta ett, och då ska vi lita på Werner, och han har inte fått visa upp sig riktigt än, tycker jag. Backsidan då, om vi tittar på den då, Wikstrand naturligtvis mest istid, men det händer ju inte så mycket framåt för honom.
Nej, han kanske får spela några minuter för mycket för att orka delta i det offensiva spelet. Jag vet inte, de har säkert statistik på allting där. Men det är samma där, han behöver göra lite poäng, leda ett powerplay och de ska göra lite mål i powerplay för att hans självförtroende ska växa ut. Och nu pratar vi väldigt mycket om självförtroende, men det är ju faktiskt att det är A och O i den här sporten och i alla sporter. Utan självförtroende så är du ingen bra spelare. Vad säger du om backsidan, Thomas? Ja, just nu tycker jag inte att det har varit stabilt. Det har även varit mycket på Svensson som han har fått rädda helt enkelt. Jag tycker att backsidan var blek och plocka bort sina. Så just nu tycker jag att det har varit blekt, tycker jag, på backsidan. Forwardsidan för lite mål bland annat. Ja, så är det. Och då försöker jag nu hitta givetvis någon positiv grej där. Men nu sist så tycker jag det var bra, för det var lite rätt målskytt som fick sätta det. Och Ryne fick, han ska ändå bära det här laget och han fick vara med och sätta ett där. Så det var nog viktigt för honom. Startade ju med Ryne och Nygård där då, och det har ju varit lite olika tredje då. Alexander är på väg kanske lite grann ut här, och Linus Johansson och Olofsson var ju, kan vi säga, andra linan då, va? Men det ändras lite nu. Ja, men det blir ju så som Thomas säger, när man inte vinner så testar man, och jag kan säga att det spelar nog ingen nivå vilken, om du spelar i SHL eller Division 2 och du inte vinner hockeymatcher, så kommer tränarna mixa i formationen för att försöka hitta, va? Och sen nu om det är Alex som är på väg ut, jag vet inte, han har väl varit 13 man några matcher här, och orsaken till det har jag inte en aning om, han har varit för dålig eller om han är halvskadad eller vad kan vara. Det är bara lite märkligt att en kapten är bänkad så här tidigt. Vad säger du om inte en kapten är bänkad och någon vecka här till och med? Aldrig bra. Det finns ingenting positivt. Jag hoppas för hans egen skull att han är skadad. Annars är det rent hockeymässigt så ska det ta av se på honom. För det är han som står emot media så fort det blir när det går dåligt. Och det är han som ska fram och sitter på bänk då och talar om att vi behöver komma in med kraft och energi och sitta på bänk. Den är inte bra. Så jag, är det så att han är hel, då tycker jag att vi ska ta av kaptensbindeln på honom. Unga killarna tycker jag gjorde ett jättepositivt besked här i lördag. Så jag tänker på Sättelund, Sten och Rydahl här, en fjärdelinare, och verkligen visa att de ville vara med. Ja, det tycker jag. Riktigt bra där. Men det är ju så också där. Det är ju inte, de vill ju ha igång de första där, och då är det ju så ofta som tränare så tycker ändå att de måste kanske ge lite mer speltid och låta dem här få den chansen. Och sätter det puckar. Det är viktigt att Fabbori här går in och även trycker in. Nu tyckte jag att jag hade mycket skott på mål i den linjen, så det såg riktigt bra ut. Men det är viktigt att de gör mål så att de känner att de är där på ett annat sätt. Annars är risken att han splittrar dem till slut. Nej, jag håller med. Jättebra match. Full av energi som de ska ha i detta läget. Va? Sen måste vi säga att Rydahl kanske är den forwarden som har överraskat mest de här matcherna. Jag tycker han har haft en väldigt bra nivå och jobbat väldigt, väldigt hårt. Va? Och lyckas ta en tröja nu efter många år i olika klubbar, och han har växt på sig riktigt bra tycker jag. Mora borta här först på torsdag, sen så är det Frölunda hemma och sen så Örebro borta här. Det är viktiga matcher varje match här nu vann man ju sist, man kopplar på lagen över lite grann i alla fall. Ja, men nu är det om man får säga äcklig match att möta Mora. Nu kanske man tycker att man är mycket bättre än Mora och som kommer kämpa med allt de har i lilla ladan där uppe. Va? Så att det gäller att vara påslagen, att kanske vara beredd på att jobba ändå hårdare än vad du behövde göra i lördags. För vi ska också komma ihåg att Linköping har varit fantastiskt bra fram till i lördags. Men då var de inte beredda för att jobba för 5 öre. Va? Så att siffrorna kanske ljuger lite. Färjestad är jättebra, men Linköping var inte alls bra. Nej, Mora kan det vara en liten skräck att åka upp och möta. För det är ju trots allt så, nu säger vi att vi är inne på vinnarspåret. Och det är de, men vinnarspåret är inte förrän du vinner 2-3 hockeymatcher på raken. Då är du inne på vinnarspåret. Så en torsk där, då mår inte laget bra igen. Så det är en otroligt viktig match att ta 3 pinnar där. Det är matcher torsdag och lördag en hel del här nu då. Men sen när vi går in här i slutet av oktober, in i november, det är 3 i veckan. Och då gäller det ju att börja satt laget. Ja, det gör det helt klart, och det tror jag att det blir automatiskt. När du väl börjar vinna lite hockeymatcher så sätter det sig till slut och du hittar dina formationer. Och fortfarande söker Färjestad lite grann där tycker jag, men det sitter nog inom matcher, det tror jag. Det tror jag, och sen tror jag det kommer vara skönt för hela gruppen att det blir lite tätare med matcherna. För Färjestads spelprogram har ju varit
ganska tråkigt med uppehåll mellan varje match, 4-5-6 dagar, va? Och det är inte optimalt som spelare, utan det är mycket skönare att komma in i sig lunken tisdag, torsdag, lördag, och så rullar det på med segrar, och då kan man ta en förlust också än att gå och grubbla en hel vecka till nästa match. Jag tänkte på det också, när har man match 2 dagar senare och kanske gjort en sämre, då har man ju snabbare chans att revanschera sig. Här är det en vecka, då kan det bli mycket tankar. Ja, det gör det. Och som oftast är det så, en försök lite ljusglimtar från matchen innan. Men du tar även med det negativa där. Och många spelare idag så tar ju med sig den negativa från matchen innan. Så det gäller ju att det är mycket positiva tankar. Och det är ju poäng som styr det positiva, så är det. Vi kommer träffas senare i månaden här, vi tre här. Och är det någon spelare som du tror kommer att lyfta här nu de här närmaste veckorna? Ja, Ryno måste lyfta. Han kan inte vara där nere om Färjestad ska upp, så måste Ryno lyfta. Men han lyfter ju då hela den formationen givetvis. Så han är otroligt viktig. Jag syns ju att han har ju grejerna, men han har inte riktigt kommit dit än. Nej, det har han inte gjort, va? Och han tar ett stort ansvar. Men vissa matcher kanske han skulle få lite mer istid. Några av bortamatcherna har legat på 12 minuter till exempel. Och det kanske är för lite av den killen som ska dra tåget. Så att lite mer minuter på Ryno, så kanske han kommer in i det här mycket, mycket bättre och lite snabbare än han gjort hittills. Är det någon spelare som du kan förvänta dig som tar ett kliv här nu de här närmaste veckorna? Ja, jag vill fortfarande se Rydahl ta sina kliv. Jag tror Zetterlund förr eller senare få ett genombrott. Vänta på att Jocke ska få sin åkning och göra lite enkla mål kanske. Så att det finns ju ett sparkapital när vi vet att vi har en fantastisk målvakt. Tack grabbar. Tack. Tackar. Vad säger du så här långt på säsongen? Ja, vi har väl blandat och gett lite, men vi är riktigt nöjda med hur vi studsar tillbaka hemma mot Linköping i lördag. Så väljer att fokusera på den biten, och kan vi ta med oss den arbetsinsatsen och det spelet framöver. De sista, vad blir det, 46 omgångarna, så kan vi ha en bra grundserie ändå. Man i första matchen här hemma mot Skellefteå, eller HV, och såg oerhört bra ut. Men sen, vad hände sen de närmaste matcherna? Nej, men jag tror i mångt och mycket så förra året så hade vi ett väldigt spelande spel, om man kan säga så, att vi sökte pass i alla lägen, och jag tycker att vi började lite så hemma mot HV också, men hade bra fart på fötterna och blev räddade av det. Och sen så de andra matcherna så har vi försökt spela mer än vad vi har. Alltså vi har satt varandra i svåra situationer, lag har checkat hårt på oss, och då har vi spelat fast oss själva. Och vi sa inför Linköpingsmatchen att vi skulle ändra lite på det och ta lite mer puckar framåt, och jag tycker att det blev betydligt bättre fart och go i hela laget, så att det är en taktik vi får fortsätta med. Du har fått några riktiga pärlor, själv några riktiga tacklingar. Du var ner på 12 minuter mot Malmö borta där, då tänkte man att han skadad, tänkte man. Ja, det kanske man tänkte, men så är det inte. Det känns jättebra, och som sagt, jag var inte tillräckligt bra för att spela med helt enkelt. Och det gäller att vara där varje kväll och ge allt och förtjäna sin istid. För i år har vi ett brett lag och många som slåss om tiderna. Den här matchen mot Linköping här då, som ni vann solklart, då, den måste ha gett er extra luft i lungorna. Ja, men det är ett bra kvitto tycker jag på det vi pratade om innan, och att alla tar till sig det och vi kommer ut och gör en sån bra match. Det var väldigt viktigt och väldigt skönt för oss som grupp att veta att vi kan spela en riktigt bra hockey. Mora torsdag borta, lördag hemma för Frölunda, och nästkommande torsdag Örebro. Vad tänker du inför de närmaste matcherna här? Ja, jag fokuserar inte längre än Mora borta på torsdag, utan vi ska hitta samma jobb och samma spel och jobba ner Mora i 60 minuter och åka därifrån med 3 poäng, och sen laddar vi för nästa match efter det. Fråga jag måste ställa här, det har varit match torsdag, lördag, och sen så har det varit långa uppehåll här. Ser du fram emot när ni går in i november här och det blir 3 matcher i veckan hela tiden? Ja, men verkligen. Det är ändå matcherna som är det roligaste, att få ut och kämpa och kriga om de riktiga poängen. Så att det ska bli riktigt skönt när spelschemat kommer igång på allvar. Mm. Så man bytt 3-länk med Dejo Nygård, så nu är det Viktor Olofsson sist här. Hur tänker du där?
Jesper Olofsson tror jag vi har med oss. Viktor är borta. Men nej, men jag tycker att vi spelade bra senast. Och nu, det är ju kanske två av seriens snabbaste spelare som jag har med mig. Så det gäller bara att mata dem med puckar och se till att de åker. Ja, Johan Penneborn, vad säger du om den här starten på säsongen? Något trevande i vårt spel tycker jag. Men vi har ju jobbat med det i vardagen. Och jag tycker att vi närmar oss någonting som vi önskat läge så att säga. Så att vi sakta men säkert så tar vi steg mot rätt väg. Mm. Börjar ju bra här och vinner över HV. Och, ja, det är en bra match, bra för publiken, för alla. Och sen var det Skellefteå och sen så sjönk ni lite grann. Har du någon förklaring till att ni gick ni in med för stort självförtroende? Jag vet inte om vi red på för höga hästar, men oavsett om vi gjorde det eller ej så då kanske det var bra att det som har skett är skett och vi förstår innebörden av att vinna ishockeymatcher består i att vinna små dueller ute, individ för individ och sen även som lag då. Har ni någon gång tvekat på lag eller så där? För det är klart att det har varit möte på möte här under den där lilla perioden här som det egentligen är. Med tanke på att 52 omgångar ska spelas, då funderar ni mycket där när det gick emot? Ja, möte på möte har vi inte haft, utan vi har våra vanliga samlingar varje dag. Och sen har vi en utvärdering efter varje match där vi får en vetenskaplig fakta. Så att vi har inte haft något krismöte och låst några dörrar på det viset. Vi jobbar på enligt vår plan i vår vardag och i den utvärderingen så ser vi vad vi behöver göra bättre och det har vi närmat oss här på slutet. När ni möter Linköping här då, en solklart 3-0-seger tycker jag då, och flera nya spelare som visar att de vill vara med och äta istid. Ja, men det är väl just det att det är ett lagspel här och du kan inte lämna över ett ansvar till någon annan och räkna med att det här fixar Ryno eller Nygård eller Jesper Olofsson eller någon, utan det här, alla behöver vara med och bidra och det var ett bra kvitto vi fick här i lördags. Jag tänker på fjärdelinan där med Rydahl, Sten och Sättelund där som lite grann ändå så unga killar som är med och visar vägen. Ja, men de ska ju stå för energi och ett bra jobb va? Så att ja, de gör en jättebra match de också så att, precis som hela laget, så det är bra när det är flera enheter kan bidra. Alexander Johansson här då, 13:e forward, kapten, länken mellan laget och dig. Hur tänker du på den situationen eller hur tänker ni på den situationen? Precis som alla andra individer, vi jobbar stenhårt med honom för att få honom i gott slag och jag tycker någonstans så är det på väg. Sen är det en bit kvar så att ja, vi har tålamod i frågan där och han kommer att vara tillbaka i gott slag vad det lider. Mm. Mora torsdag borta, Frölunda hemma på lördag, stor match och sen så bortamatch efter det mot Örebro. Ja, du säger stor match där, alltså du blickar fram nästa omgång och det är Mora på torsdag uppe i Mora, ingenting annat. Du kvittar vilket motstånd du möter i den här tabellen, du behöver vara där varje kväll. Det här nu när vi går in sen i november här när det blir tre matcher i veckan istället för två, är det någonting du ser fram emot? Om det är fyra eller åtta matcher i veckan eller en, det spelar ingen roll. Utan när det är match, då är det match. När det är träning, då är det träning. Mm. Men jag tänker på det när det är ganska tufft då, och ni har haft någon förlust och det är en vecka kvar till nästa match. Det är kanske lättare att få matchen två dagar senare och ställa bort den. När det är match, så är det match. När det är träning, så är det träning. Words. Oh yes. Ja, Martin Johansson, vad säger du om din start på säsongen? Ja, en bra första match precis som hela laget tycker jag. Sen försökte jag jobba på och försöka åka mycket skridskor där, men det gick lite trögare för hela laget egentligen tycker jag i vad är det, 3-4 matcher efter det. Men nu senast så är vi tillbaka på rätt spår igen och jobba hårdare med motståndarna och då kan vi spela vårt spel som vi alla vet att vi har. Du har nog det bästa handledsskottet. Om jag får säga det, är det här, du knäpper dem snabbt och sådär. Men kanske inte får så många lägen som du behöver. Ja, jag hade ett par lägen förra matchen där, som två som var kanske ganska nära egentligen. Men det gäller att fortsätta försöka hitta position i högt uppe slottet och komma till avslut. Och sen försöka nypa dit. Så jag tror att det kommer att släppa mer och mer just det där med målchans och mål och sådär. Tror jag ju mer mål vi gör egentligen. Ja, viktigt tyckte du det var här att ni fick slå Linköping här då och komma lite grann på rätt spår? Ja, det kan ju ha varit en liten boost för självförtroendet. Men nu tror jag verkligen vi har insett att vi är riktigt bra om vi gör det här, vad ska man säga, 110% jobbet egentligen i varje byte och varje situation. Mora lördag eller torsdag,
Frölunda här hemma lördag, sen Örebro då. Men om vi tittar på Mora-matchen här då, vad tänker du? Där är det definitivt att jobba hårdare med motståndarna. De kommer att köra livet ur sig egentligen på hemmaplan där, och såklart möta Färjestad som är tippade i toppen här i tabellen. Så att det gäller att lägga benen på ryggen och göra ett lika hårt jobb igen, så ska vi åka där för med poäng. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik.